play on it. Dene Pavlovic, Jesper Brink, Hotlip Dennisberg, Jakob Oester, Abiyazem, Patrick Lenska. Zetten Pasta Pins dan iets in de perspectief. Dat meer als een monster als een kool in de en met als een kool is om heel wat beter uit. Ik dacht punten, want dat was ja. Dan is er dus geen ronde. Oei. Komt dat klaar? Majic, hoppas bak till Lettar. Lise Barnes smäcker han väl över. Ja, och täver det mål! Tack och le Majic! Halvgivet av Häxbjär, nummer 22. Nej, det här var det inte. Jag hade lägger mitt. Så är 1-0 till Justin här. Jakob Dinskis har lagt. Jom skottet. Och Kevin Ytlandra! Han skiter i nätet av! Och Mark Pero! En fantastisk frukvar som kämpar lyckan i Vimmelbron. Och här är det att han blir vejna och styr runt där. Iversen vinstra högt. Och jag tar på all banan och sätter som tänder i loftet. Han kan inte köra läkat med. Vi alla skallar av kämpar. Vi kämmer han. Och så Atalia! Och kommer det här lättet som kämpar först på! Och det är god hjälp med 18 mål! Till 18 mål och till Sämme med överallt igen! 1-2 tror han kanske. 1-1 vägläggaren nummer 2-5. 2 frysbörd mot här. Vi har vant om i fyra distan i Eisne. Kan vara det kanske inte så helt gör. Men... Åh, så stämmer det frihörn! Och skådar! Här skådar god jobb med till Nutjaren som släpper ut en gång. Nu är... Oj, så läst här att det är vägnet att släppa. Vaktare 8. Troj 1. Den vid vinstra beinet. Men nu ska vi passa på Ettelvärn. Är det här i Rotta 4? Det är Ida Lysi. Kronberg står klarare. Ettelvärn ständer klarare till att... Johan, men Tavir Simcoe slagg han med det! Åh, han ligger ett snedbakt av fötterna och har en lätta. Och tar rätt rätt man för sig stå! Och tar det live med Jarom! Och så röjner! För detta pop som röjner saxas på! Jakob är trafister som kommer mot här, så detta händer vanställ. Men Tavir är nästan här. Man kör vi spelar och så detta! Och kommer vi en fluktare väl. Och kanske vi är trösta in som vi har fluktare tillbaka. Det här blir Oppos som täcker. Det här blir Rasmus Attastad. Tar skott på målen! Danny Pavlovic! Så är det 2-3! Stant om! Och att folk är koka i Supermålet! Back Arnhållajk! Och vi har 40 sekunder efter det här. 2 minuter som har legat i att. Nu får vi en lunchgrat för att. Men nu är... Och så ska Elvring, Jakob kommer med från och Kajn Elvring. Och Tarjana går, stå ett, Stepper kanske tjata, nytta nummer 2! Och han släpper skottet. Rönnits vi helt med från, men det är här kicksa. Han fjärde bostom. Åh! Han munter finns honom på muren där. Men jag tycker att det är värre nog så bra. Nej, jag kan också se av Ottmarie. Men är det för en här släppa på Göteborg, Emerson som han var, släppte han gömmen där, och med en hopp mot honom. Han ska inte släppa ett skott, han lägger ner! Oj! Vad gör han? Han lyfter han in mot Attenstam. Och... Tyvärr ska han mot det! Och han till här! Brottspark! Han har slutat lätt här av Brottspark. Brottspark, men så blev inte. Det är frispark dömt till KOI, och här är en lätte som helst som hötte. Nu har hon faktiskt inte bara plötsligt släppt, inte? Och att du är det som är lite bara
Simkovic even till domaren och han pimmers ordentligt hör på han. Här är som är Ola Kriko. Och hon ser lätt ska lägga henne utav denna. Så jag är inte så lätt från henne. Johan Skattetal, ser vi fyra fram efter. Har jag pratat om Martin? Ultra! Ett la Jakob Andreasen. Så stod han och ger med handen. Kan att det är till Jons Kalsö. Utlåtna sig. Oj! Oj! Vi kan vara frippat till Jonan. Tar upp mot Hector. Hector har fått backen lättare. Och i vinst ju alla. Här kommer frippacken, nog så högt, nog så Akalia, all för Akalia. Men han får fäder i någon mittan under brottaren efter. Det var kanske Vendrum, en från Koppli. Poppy, Akalia, Jaffanvig! Och tar upp mot Kera, Poppy är bättre. Och så plussar han, Distron är Lortron. Distron är Lortron, men... I Evos. Så langt vet jeg veileggeren om han fikk kammeret honom. Denny Pavlovic legger han ut om han opp opp. Fedger han, og Brasilien matchen om. Han utfører der, måtte back linje. Flatten fyller! Takka chanser her, men tar släppa fram på i till första pressen her. Åpner Frisberg, Mankla får kast ut i borden. Nr. 3 her kommer Björsman. Han fyrer botten her. Nu spelar det inte mer på vinst så ge. Gott spel med den här Bayer. Och så där. Han är klar där. Så får han skjuta. Och tar vi ut. Långt på några. Då har vi han. Så där. Vi har lite med vi här. Men kan vi blockera. Lite mot och krompa. Det måste ske. Vi går till... Nej, krompa. Krompa. Och så får vi igång. Jonas Kalsö. Sinkovic till sig kvar han. Det är en fantastisk linsarbein. Kadjeran, han lightar i egen och ivr mot hur han tar hotny. Fintar, backar så. Ola går över egna. Och så ska han till att köta ena för ett. Littran mot hur han tar hotny. Han skorrar! Med två är det som skorrar här. Utan nummer 42. Pojarna vill leverera det att han är offside. Men tappa i mål. Det är nummer 42. Vi handlar i hopp. Det är ett mål om man är offside. Nej, det är mål. Och så ska Boa fraten alla på. Här ser man Udja Bansson på Bannavejen. Reser om och kommer prompt in. Det ska skiftas in och tar vi upp han Solver Jom som ska in. Jom ska alltså picka till han. Bopp! Bopp till han! Sitter fram med ballen efter! Nu ska... Bopp med Fredsberg på flugparken. Lite där vi har med Fredrik. Och alla bostur. Och tar flugparken som Martin Edekorg som är nöjd på Vandra Heiden. Så det är lite vankor efter det. Bopp vi hämtar någon här. Bopp med en bläcka som vi gör i Hälsson nu. Fruisbak är dömt ice nio versen där offside i ett lag. Fruisbak är dömt. Lycka mycket. Och nu ska Öjus. Rekord bortovisning till Mitchell Thomasen. Och han är frät över en av domaren. Blu via Brunnen och Borster. Fjord domaren för Eisen och Gror. Och mot ett år är han vanligare i Lightway. Så blir det lite inför det. Och släpper in hjälp av Heidman. Så är det inte det här. Men det är för långt om tillbaka. Kan bli lite nu på fan för Hexter.